Välkomna vänner! Ja, i september så var vi upprörda över att det inte kom med en enda IPA på det ordinarie släppet. Fast Stigbergets Burning Hand kvalar in från beställningssortimentet till det fasta, vilket gör den lite lättare att få tag på. Den är inte helt ny, men vi är inte de som är de, så vi testar nu. Vilken besvikelse. Fy. Ja, doften är helt magnifik. Den fyller rummet och gör en så sugen på IPA. Och smaken börjar riktigt bra med en kaksuttma som bygger upp för en ordentlig smäll av humle som inte kommer. Man bara väntar och väntar. Och det blir jag väldigt besviken på, en IPA som kostar nästan 50 spänn på 8%. Då vill jag ha mer. Ja, hellre en billig god IPA i glaset än 10 dyra ogoda på Instagram. Så för mig får den här en hand. Utav mig får den en fågel. Och det blir ingen botten upp. Nej.